Lavesson. Han finns där med sin stora BMW. Nummer 30, Conny Jönsson, han finns också där. 36, Christian Langqvist, ja han finns på startlinjen. Och så släpper starten iväg då. 38, Martin Bysén och 56. Jan-Inge Pettersson som också skulle varit med där. Han blev så nyfiken. Ja, Christian Sörman. Och så är nummer 30, Conny Jönsson. Han tar nästan ett ära och var av där nere. Ringlund kvar på banan utan att vända runt. Pettersson från Jumpi, han hoppar in på andra fältspåret. Jag svarar på andra plats. Langqvist och så hör de med Conny Jönsson stil. De blev stående där nere. Och så på tredje plats har vi stora BMW, Magnus Davidsson. Magnus Larsson på tredje. Och så på fjärde plats. 38. Martin Bysén.